Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Peter S heter jag och igår så hade Apple ett stort event där man presenterade en rad nyheter för Macen, iPhone, Apple TV, Apple Watch och så vidare. Därmed fick vi se hur iOS 12 kommer se ut i telefonen. Det släpptes redan igår kväll som en betaversion till utvecklare och kommer till allmänheten att testa i slutet av juni. Den färdiga releasen bör vi få se någon gång i mitten, slutet av september som brukligt. Vi har fått möjlighet att prova det redan nu och här kommer då de nyheterna som har hunnit implementeras än så länge. Det är inte alla som visades i presentationen, bland annat Shortcut eller genvägar på svenska som ska hjälpa oss att skapa Siri-baserade flöden som hjälper oss i vår vardag. Det har vi inte sett något spår av ännu, men det kommer så sakteligen. Vi börjar med att konstatera att det är en väldigt snabb betaversion. Inte bara för att vara en beta utan även för att vara iOS generellt sett. Det är ju varje uppdatering, eller framförallt varje uppdatering av en ny telefon, så känns det som att nu kan det inte bli snabbare. Men det känns faktiskt som att det här är snäppet ännu smidigare att använda här. Apple började med att visa det de kallar ARKit, det vill säga ett framework. Det är ett vackert ord, men ja, kod för att utvecklare ska kunna använda färdiga bibliotek för att utveckla roliga appar till oss. Redan från början så följer det med en, och det är få mäta grejer. Så vi provar att mäta tangentbordet här. Håller vi inne. Och så drar vi denna vägen hit. 40 centimeter, det verkar stämma. Tar vi en bild på det också. Vi går till en helt ny funktion och trycker på inställningar. Och här har vi då skärmtid där vi ser vad vi har gjort med vår telefon. Det är tur att Messenger och Facebook inte räknas som social networking. För det har ju varit ganska enhetlig historia. Ser vi lite mer detaljer. Vad som används. Vi kan ställa in att det inte ska hända så mycket mer än att de apparna som får användas kan användas under de här tidsperioden här. Det finns, och här ställer vi in de olika begränsningarna för appar. Och här har vi appar som alltid är tillåtna. Det är ju tur att det går att ringa. Vi kan blocka innehåll som anses vara moraliskt förfallet eller av andra anledningar inte bör visas. Och vi kan ställa in till våra barn här. Huruvida det är en bra eller dåligt pedagogiskt verktyg i vårt föräldraskap. Ja, det är egentligen upp till var och en. Under bilder så går det nu att söka betydligt bättre. Så vi kan söka på Malmö. Och så får vi även förslag här. Ja, självporträtt ifrån Malmö. Vidare så har vi för dig. Som då är, ja, den sätter ihop intressanta bildspel. Vi kan välja göra kort, medel, lång. Lite hur vi vill att den ska se ut. Och sen kan vi dela den. Något som blev nästan lite av ett skämt under keynoten för oss som följde det var ju Apples fabless för animojis. Så om vi skriver till Tor här. Så hittar vi lite nya. Så det är tiger, koala, dinosaurier, spöken. Så om vi då vill här så kan vi räcka ut tungan. Ja, varför vi nu skulle vilja göra det. Men det går också att göra en egen. Och väldigt röd. Ja. Det här kan säkert vara väldigt skoj för många. Så tjena Tor, här är jag en grön alien som räcker ut tungan. Skickar vi den. Tar vi en skärmdump. Utöver några få valda färger här. Även möjlighet att välja en hel palett. Under inställningar hittar vi lite smånytt. Så som att
lära den om vi har ser lite annorlunda ut, om vi precis har rakat av oss allt vårt hår eller ja, tagit på några väldigt annorlunda solglasögon, så kan vi lära upp den där. Under uppdateringar så kan vi välja om det ska vara av eller på automatiska uppdateringar, och det vill vi ju ha i vårt fall i alla fall. På notiser så kan vi under varje app här säga om den ska vara gruppera eller inte. Och gruppera notiser då att sak och ting, ja, som ni ser här på under Marcus här, så har de grupperats ihop. Och alla Instagram här har grupperats ihop. Och här har vi någon som kommenterar på YouTube som inte verkar så nöjd. Så är det ibland. Man kan inte göra alla glada. I alla betaversioner så finns det en feedback-knapp. Och den är till för att användas. Det är därför vi kör betaversioner. Så när ni hittar saker här, när ni får tillgång till de allmänna betorna, så logga in på ett Apple ID och skriv vad som är problematiskt. Vi kan också konstatera att BankID funkar alldeles utmärkt. Det brukar inte göra i betaversioner, men så är fallet nu. Så det var ju väldigt positivt. Med det tackar jag för oss. Glöm inte att följa oss på Facebook, Twitter, Instagram, YouTube och på Teknikveckan.com. Ha det bra, på återhörande och återseende. Hej!